Växterna är inte så enkla som man skulle kanske kunna tro. De är minst lika komplicerade organismer som du och jag. När barren är aktiva behöver de vatten som transporteras från roten. Det sker i små, tunna rör. Principen är precis samma sak som man använder en hävert. Att det är en obruten vattenpelare från toppen ner till rötterna. Och när vattnet avdunstar uppe i toppen så fylls det på vatten underifrån. I ett stort träd som en gran, då bildas ett enormt sug här uppe i skottet. Så att rörsystemet måste vara väldigt, väldigt starkt. Och det ser vi i våra stammar. På vintern står vattnet stilla i stammen. Och när man kapar trädet så bildas det luftbubblor i de här små rören längst ner. På samma sätt som i en snittblomma så måste man kapa bort den här luftbubblan för att få skapa en obruten vattenpelare från julgransfoten ända upp till barret. Då kan granen suga upp vatten effektivt. Men om man glömmer att fylla på vatten, då skapar man ju nya sådana här luftbubblor i stammen och förstör då transportsystemet för vatten. Och då torkar granen och dör snabbare. Om du tröttnar på att vattna och kapa din gran, så är en sån här tropisk gran med rot lättare att sköta. Den tål att torka ut lite grann.